Vad är det att vara svensk? Vad, vad, vad är svenskheten? Ja, det är många faktiskt som har ställt sig den där frågan tidigare och, men faktiskt ett ganska nytt fenomen att folk intresserar sig för svenskhet. Om vi tittar tillbaka i tiden, för 40 år sedan till exempel, så var ju svenskhet en icke-fråga. Det var knappt, knappt någon som var intresserad av det. Det var i och med att det kom ju väldigt mycket invandring och att, att liksom den här homogeniteten i landet, och åtminstone den föreställda och upplevda homogeniteten började utmanas. Att några som tyckte att det här kanske är lite, alltså vi håller på att förlora vår essens, vad det nu är. Det är lite farligt. Började intressera sig för det här med vad svenskheten är. Så det finns ju några etnologer, antropologer som har studerat svenskheten, letat efter den. Men för att vara lite kortfattad så är det ingen som har hittat mm. någonting att säga om just svenskheten. Att svenskar är naiva. Svenskheten är någonting som har med naivitet att göra. Godtrogna. Vad, vad, vad säger svenskarna när, när, när du säger att de är naiva? Hur ja, det är klart att, ja, alltså Det beror på vem det är förstås. Jag tror att de, om, för de som gärna vill eh, kännas vid att det finns en svenskhet, skulle faktiskt eh, hålla med. Mm. Om att ja, vi är lite blåögda, vi är lite, lite naiva och lite godtrogna. Vad, vad, vad menar du med otrogna? Ja, Godtrogna, alltså ja, att, god är uttrona, att vi är liksom, vi tror gott om folk, vi litar på våra institutioner, vi litar på våra eh, medmänniskor och så vidare.